dags för spel och solen har gått i mål och fyrverkerierna brakar på här bakom den södra läktaren. Här Västerås laguppställning med Andreas Bergvall i mål, Anders Hedlund som libero, backar Mats Wetterqvist och Göran Boström, ytterhalvor Anders Östling och Lars Gustafsson, på mitten Pierre Roos och Ted Andersson. Fosshag också på mitten, men väldigt mycket också längst där fram, nummer 20. 8 Daniel Svedberg i forward och så 19 Mikael Karlsson avbytare. Mattias Larsson och Johan Geibert, reservmålvakt, har vi också i Västerås. Det är Johan Persson, Hammarby, Dennis Gustafsson i mål. Libero Marcus Bergvall, backar Mikael Dahlsten och Mikael Larsson. Ytterhalvor Göran Rosendahl, Stefan Persson och så ett mittfält bestående av Daniel Liv, Patrik Sandell och Jonas Holgersson. Längst fram Jonas Claesson och Andreas Lindström, Björn Einarsson, Patrik Murling. Så att på det sättet så kommer de att hålla i mycket av spelen här. Ni såg Hammarbys tränare Stefan Karlsson stå och kisa mot solen där och nu är det igång. Och det är Hammarby alltså i de gröna tröjorna och Västerås i de vita, där grundfärgen åtminstone är vit. Här som är en bra boll fram till Claesson, men nej! Bergvall får upp högerhanden där, helt friläge för Claesson och Bergvall gör en, ja det är väl en helt fenomenal räddning. Ja, det är väl nästan skrivet 1-0 redan här. Det där såg vi lite grann i de här bilderna inför också, Bergvall kan göra såna där. Han väntar ut och Claesson gör väl egentligen det rätta där och sätter upp den i taket, men han får upp handen. Hammarby får sin första hörna, matchens första. Sandell som skjuter. Han är en vass skytt, Patrik Sandell. Det blir väl en hörna till. Vänsterhörna den här gången. Vet inte vad det är statistiken säger. Är det bara sjunde hörna som går i mål ungefär? Var sjunde, var åttonde hörna. Jonas. Och där sitter den, det är 1-0 för Hammarby. Det är Jonas Claesson. Och då har det gått 5 minuter och 10 sekunder. Ja, han rör sig inte bara bra, Claesson, det vet ni. Han skjuter också fantastiskt bra. Vi tittar på det där igen. Det är bara en man som kommer ut på Claesson därför att det är så många att rusa på så att man måste ju fördela resurserna. Viktigt, viktigt mål. Hammarby har kommandot men matchen är lång. Så då blev det mål på Hammarby har hittat sitt spel lite mer än Västerås. Ja, man uppträder med en helt annan auktoritet än vad man inledde förra året. Men nu har vi Anders Östling från Sandviken. Han gör 1-1 och klockan står på 12:10. Där fick han nästan gå lite väl enkelt, tyckte jag. Ja, det ser oftast enkelt ut när Anders Östlund kommer. Han har stora, fina dragningar och ser allt ut som han ska passa. Så att det är svårt att gå på han där. Men visst, det ser enkelt ut. Ytterhalv i Västerås, forward i landslaget. Så är det 1-1. Han håller bollen borta från motståndarna så fint. Det är ju ändå 6 man kvar som han lurar där. Så att ja. Det är ett mål som han har drömt att göra efter. Han har ju spelat i nästan final tidigare och upplevde att han inte fick ut så mycket av den. Och
1-1. Ja, ja. Här då. Det är Bergvall där nu igen. Bergvall tar den igen. Och det var Claesson igen. Nu har Bergvall, kan vi säga, 2-1 på Claesson. Jag ser vid reprisen. Går ut i precis rätt. Och får upp vänsterhanden ser ut som. Andreas Bergvall. Från Lesjöfors. Och så Mikael Karlsson åt andra hållet. Är han giftig? Och den sitter ju där. Vad står klockan på? 37:20. Alltså där får man inte släppa Mikael Karlsson. Det ser inte ut att gå så himla fort. Men han är ju så giftig. Man får in den mellan benen. Det är en djupledspassning från Anders Östling där som gör att Mikael får så där mycket utrymme som han behöver. Så är det ledning för Västerås. De 16-faldiga mästarna har tagit åtminstone målmässigt över den här finalen. Nu är det Hammarby som får jaga en stund. I målmässigt underläge, Daniel Liv. Som forward åker man ju fundera lite nu när Claesson är fri. Den andra halvleken är igång. Vi har hört åtminstone två olika tänkta scenarier. Dels att Hammarby fortsätter som Stefan Karlsson vill. Och Bosse tycker att de ska backa hem lite. Vad säger du alltså? Jag tycker att eftersom man skapar så mycket som man har gjort så är det viktigt att fortsätta tro på sitt spel. Och fortsätta, jag håller väl med Stefan, fortsätta pumpa på och försöka. Det är ju bara det att man skapar ju chanser. Sen så är det ju bara det att han ska in också. Holgersson till Claesson. Det är rätt mycket is här nu för Claesson att åka på. Så skjuter han från den där vinkeln igen. Men Bergvall är ute precis rätt. Han vet ju där, Bergvall, att Claesson är giftig från den där positionen. Och så Micke Karlsson. Igen! Han gör mål! 55:40. Mikael Karlsson 1-3. Ja, det är ju samma sak igen här. Kontring efter Claesson kommer i ett läge och skjuter. Och sen så blir det kontring på upp till Mikael Karlsson. Han aldrig ser vem man fick bollen ifrån där, men det är förmodligen bara Lasse Gustafsson. Efter vad jag har sett av Västerås så skulle jag säga att det här är lite grann av Mikael Karlssons specialitet. Det är ju Pelle Fossag som slår den här underbara passningen till Mikael. Och han ligger kvar högt och Fossag är väl medveten om detta. Och så får han en sån härlig pass och så är Västerås två mål upp nu. Claesson, där sitter den! Det där var nödvändigt. Det gick en minut. 2-3 Jonas Claesson. Ja, det var han nog nöjd med Claesson. Det var en sån här riktig Claesson-träff på det skottet. Och nu har han gjort båda Hammarbys mål. Skyttekungen Jonas Claesson, han får en riktig träff där. Det går fort också. Han skjuter ja, så visst. Snabbt. Någon gång måste han ju sitta, va? Men nu lyckas skjuta några skott. Han kom ju hyfsade lägen. Så att... Och man ser hur små marginalerna är, för att det var ju väldigt nära att han inte ens fick tag i bollen. Ja, precis. Det var viktigt för matchen här. Fossag. Tillhör ju de klart bästa målvakterna i landet. Under slutspelet där nu har han varit mycket bra. Nu ska vi se den här Västeråshörnan, den sjätte i andra halvlek. Där står Östling och där står Ted Andersson och där står Boström. Göran Boström. Blir Östling som skjuter i mål!
Anders Östling, 83 minuter spelade. 2-4. Han gör sitt andra mål. Där ser vi hur viktigt det är att skapa hörnor. Ja, det börjar, det där anfallet börjar med Pelle Fossag längst ner i det andra hörnet. Längst ner och vickar in och skapar ett kontringsläge som är ledigt till hörna. Så får han ganska god tid på, förvånansvärt god tid på sig Östling när han skjuter. Och Lindström är nära. Man kan ju inte säga att Hammarby har färre chanser än Västerås, utan det är... Östling är het. Stefan Karlsson såg bister ut. Hammarby har inte vunnit någon av de tre finaler man spelat i Rosendal. Kan de få till någonting i slutet? Liv skjuter och det går i mål! Den går i mål! Vad är klockan? Hon står på 89:30. Ja, det är fortfarande match. 3-4. Var det Daniel Lidskott som gick hela vägen in? Verkar som det. Vi ser på reprisen. Eller, ja, bollen ut där. Och så skjuter han. Ja, Rosendal till liv och den går precis stolpe in. 3-4. Jag är rädd för Hammar på klockan uppe i vänstra hörnet. Den har passerat 90 minuter. Kommer Västerås att försöka vara kvar här? Ja, nu är det... Han blåser domaren. Västerås sportklubb har tagit sitt 17:e SM-guld. Och nu rusar Västeråsanhängare in på banan. Och de samlas i en stor hög där i mitten, Västeråsspelarna. Andreas Bergvall. Ja, han gjorde...